fan vad snyggt det blev nymålat. Nu ska du upp lite tavlor och lite konst och lite sånt där. Åh, det blir så mysigt. Ni såg mig precis hålla på och löda och grejer. Första gången i hela mitt liv som jag löda, tror jag. Nej, någon gång på slöjden i skolan, men det var ju typ då. En liner. Skitfet. Brukar jag använda ibland. Dock var det en RCA-adapter på. Eller liksom sladd. Och det vill jag inte ha, för att alla mina andra coilmaskiner är med clipcord. Så då bytte jag tillbaka. Kände mig jätteduktig. Gick dock inte helt felfritt. Men det löste sig med lite hjälp av Anton. Han var så snäll. Jag trodde jag hade lött dåligt. Men det behövdes lite packningar. För annars skulle det bli kortslutning i den. Ja, men så det, nu är den färdig. Woho! Fan vad gött. Fan vad kul. Man känner sig så duktig när man klarar av grejer. Och jag använder inte coils så jättemycket. Alltså gamla traditionella maskiner. Utan jag använder mina nya rotaries. För att jag tycker det är smidigt som fan. Men skulle de gå sönder. Man är ju helt utlämnad. Man kan ju inte göra någonting. Man måste ju skicka in dem liksom. Här om någonting går sönder. Jag har ändå, tycker jag, en övergripande liksom, kunskap om hur grejerna funkar. Jag har satt ihop några maskiner själv som funkar bra liksom. Så att är det någonting som händer så har jag reservdelar att fixa och dona och kunna löda och sådär. Så det känns bra att inte vara liksom helt utlämnad ifall något skit händer. Jag har precis tatuerat Nils. 2 stycken tatueringar. Fasen vad kul det var. Hellraiser, Cube och en Freddy Krueger handske på bröstet. Vi körde linjer och skuggning idag, så färgligger vi sen. Det var ganska lagom, det var lite ont. Och sådär. Hur de blev? Magin av editering. Editeringsmagi. Ja, men fan vad kul. Ny vecka. Det är onsdag idag, så det har gått några dagar. Men det här har jag ägnat mig åt. Måla. Ja, så är det.